Hej. Hur är din balans? Känner du dig balanserad? I den här videon så kommer jag lära dig hur du kan utvärdera din balans. Du kan mäta din balans och därigenom få en fingervisning om hur din hjärnas ålder är. En väldigt viktig markör som du kan läsa mer om i den här artikeln här nedanför, eller länken till artikeln här nedanför. Så du kan se vad betyder det här mättalet, hur länge du klarar av att göra balanstestet. Så det är den ena biten. Den andra biten i den här videon är att du kommer få lära dig tre olika övningar som du kan göra för att förbättra din balans. Och tredje biten är att verkligen förstå värdet utav att utveckla din balans, att nära din balans. Det kommer i slutet. Och för den som är intresserad så finns det ett givetvis erbjudande för den som vill träffa mig och så att säga utveckla balansen än mer genom specifika tester, övningar, kiropraktiskt omhändertagande som har en väldigt gynnsam effekt på hur vår balans är utöver det vi kan träna själva som du får från den här videon så att säga. Så häng med på resan. Vad är det då för något test som vi kan göra och vad betyder det? Jo, forskare har funnit att testa balansen genom att stå på ett ben är av otroligt stort värde. Och då kan vi göra det på många olika sätt. Man kan bara lyfta upp lite grann, men det som jag rekommenderar är att verkligen lyfta upp så mycket så att knät, höftleden kommer över 90 grader. Så att du ser mitt knä komma upp här. Så du står upp så långt du kan. Och när du väl har lyft upp och kommer upp här, så håll händerna tillsammans eller utav sina, stå inte med dem ut och så börjar du räkna. Du kan ha en klocka, din mobil och så sätter du igång den och kollar, okej, hur länge klarar jag av att stå på ett ben? Jättebra grej att göra tillsammans med arbetskollegorna, med familjen där hemma för att se olika åldrar, hur länge klarar man det här? Och inte bara tajma på ena sidan utan givetvis också på det andra benet. Och notera, är det en skillnad mellan det dominanta benet och det icke-dominanta. Jag är högdominant så att vänster är lite mer instabilt. Men det ska vara i stort sett lika lätt att stå på bara det benet. En sak är nu att stå så här med ögonen öppna och tajma sig på vänster och höger sida. Den stora utmaningen som är allra viktigast för att verkligen bedöma kvaliteten på nervbanor och förbindelser, hur väl hjärnan får information ifrån kroppens olika receptorer och kan koordinera kroppen och bibehålla balansen under de här förutsättningarna. Det är att vi även då stänger ögonen. Så genom att lyfta upp benet och blunda och så börja ta tiden och se hur länge kan du stå på ett ben och blunda och givetvis då jämföra det mellan sidorna. Och det är bra att ha någon vid sidan av som finns där som kan tajma dig. Och är det som så att du känner dig ostadig, ha gärna en vägg i närheten så att du kan sätta upp händerna och stå i ett hörn när du gör det här testet om du känner dig väldigt instabil där. Men målet är att kunna stå minst 20 sekunder när du blundar. Allra bäst är att man kan stå 1 minut och blunda. Och lika så lätt på båda sidorna. När du klickar på och läser här nedanför länken, läser artikeln, så ser du vad det betyder för hur lång tid du kan och hur du genom att träna kan förlänga det här då. Så den första övningen utav tre som kommer, det är just samma som det här testet, öva detta. Så genom att ta och stå på ett ben och blunda så tränar du upp. Och för att utveckla det här ännu mer så kan man göra som så att man gör olika saker. Att man pressar ihop händerna när man står. Så inom yoga och annat så kan man se att människor sätter ihop händerna. Man kan sträcka upp händerna mot taket, sätta samman dem ovanför. Och det är för att det hjälper att hitta mittlinjen, hitta centreringsreflexen. Så att det blir lättare för nervsystemet att hitta mittlinjen genom hela kroppen. Så det är olika saker man kan göra. Sätta samman händerna, knäppa händerna, trycka dem lite hårdare mot varandra i olika positioner och märka vad är det som gör att det blir lättare för dig att hitta din centrering och stå i balans där.
Och för de som tycker att det är för svårt, så det här är för utmaning i början, så börja med att växla mellan att du står på ena benet och tränar först med ögonen öppna, och sedan så börjar du lägga in små korta stunder där du blundar och räknar, ja men 5, och så tittar du igen och så tar du nästa och så kanske du kan räkna till 10 och så öppnar du ögonen och känner att du står stadigt och lugn. För desto lugnare du är, desto mer avstressad och stabil du känner dig, så är det lättare att hitta det här. Och nästa gång du blundar så kanske du kan räkna till 20, småningom 30, 40. Så att du ökar på. Och för dig som tycker det här är alldeles för lätt, ja, då kan man använda olika saker. Man kan ta fram en kudde, det finns dynor, plattor som jag använder här med olika material som man står på, som försvårar så att underlaget blir mer instabilt, som man kan träna det. Träna balansen på. Och givetvis kan man använda sån här eller yogamatta och ställa sig på. Så tycker du är väldigt utmanande, eller vill du utmana dig själv mer, så kan du använda det. Men också kan du, så att säga, om du tycker utmanande att stå på ett ben, om du är äldre eller har skadat eller någonting, så kan man ha en kudde, en yogamatta eller liknande. Det finns olika skumgummi-material som man kan köpa på i många butiker, Stadium, XXL och så vidare. Så nu ställer dig på med båda fötterna. Så det här är nummer 2, så att säga, med principer. Så du står med båda fötterna på det helt instabila. Och ställ dig gärna så smalt som känns okej. Så du försöker komma så att fötterna står in till varandra. Tårna, stortårna touchar, hälarna touchar. Och så hittar du in din mittlinje. Träna först med ögonen öppna. Och sen så likadant här, träna blunda. Och då utmana ditt system lite grann. Så genom att luta dig framåt, luta dig bakåt, så du känner vad är gränserna. Luta dig till vänster, känna vad är okej. Du kan göra som cirkelrörelser när du blundar. Och känns det för jobbigt, så börja med att göra det här med ögonen öppna. Och lägg in små faser där du blundar. Så du gör som en cirkelrörelse åt det ena hållet och andra hållet. För att märka vad är det lätt, så att säga, att hålla balansen. Och var är det mer utmanande? Så vi tränar upp det här. Och sen så sakta och säkert kommer in mot mitten igen. Det här kan vara en bra start. Det kan också vara en förberedelse för att göra själva stå på ett ben och hålla balansen. Och ett litet test när man står så här kan också vara att bara känna efter och blunda. Och känna efter när du blundar första lilla ögonblicket. Står du i balans, eller är det så att du gungar framåt eller gungar bakåt, sticker du iväg till någon sida, andra sidan. Det är också en vägledning för vad som försgår i hjärnan. Det finns många olika sådana här tester som man kan göra för balanser. Så kommer man på en konsultation till mig, så just med hjärnbalans, balans i kroppen och ryggraden, så testar du igenom ryggraden, som kan då störa på olika sätt där, i hur bra balansen fungerar. Som stör inputen till hjärnan och hur väl outputen till muskulaturen fungerar. Då kan vi testa sådana här olika saker ännu mer detaljerat för att få fram vad är dina styrkor, dina svagheter och vad är det som behöver korrigeras kiropraktiskt, såväl som vilka övningar är som stödjer när dig. Och nu tredje övningen för att träna din balans. Då kan du stå direkt på marken eller stå kvar som jag har det under en kudde eller en yogamatta som är lite instabilt där. Och så, helt kort och gott kan man tycka, men du bör sätta upp händerna och gör korslaterala rörelser. Du går på tvären här. Min hand, jag står som ett X, jag tar ena handen och för den ner, snett neråt. Och jag lyfter upp mitt motsatta ben så att de touchar varandra när de passerar kroppens mittlinje. Och det här, att göra det här i långsamt tempo. Med ögonen öppna först. Och nu känner att det går med lätthet. Lägg på och gör det blundande. Detta här att kunna hitta, veta vad kroppen är. Kroppens olika delar är i förhållande till varandra. Och i förhållande till gravitationsfältet. Så utav alla sinnen, tänker 5 sinnena, så är egentligen
ännu viktigare sinne, det är kroppsmedvetenheten i förhållande till gravitationsfältet. Det är en del av balanssinnet. Och avslutningsvis, som en extra bonus för att träna balansen, så ta ena benet och korsa över det så att du står med korsade ben, ena framför andra, sätt fram händerna, tummarna ner och knäpp händerna och för in dem så att du centrerar dig själv. Väldigt bra sätt att avrunda den här serien. Och gärna, om du känner sig trygg, blunda för att hitta mittpunkten. Och andas lugnt och stabilt från magen hela vägen upp till bröstkorgen. Och för dig som känner att du vill lägga på lite extra bonus på det här, så när du andas in så kan du spänna mellangården lite grann när du andas in, dra in magen lite grann och trycka bakre delen av tungan upp mot gommen, vilket tränar centrering och mittlinjens reflexsystem ännu mer. Så det var bonus på bonus på bonus. Så det här kan man givetvis göra på 4 olika sätt, så det finns olika kombinationer att göra och se vilken som är mest stärkande för dig. Så i den här videon, du får lära dig balanstest, hur du kan utvärdera din balans och vad den tid som du kan stå på ett ben, vad betyder det? Hur du kan träna det, 3 olika bitar, själva testet kan fungera som en övning och lite grann hur du kan göra det. Hur du kan förbereda innan ens det här med att utvärdera din balans och träna balansen, ögonen öppna och stängda. Du repeterar korslaterala rörelser och avslutningsvis att koppla upp dig själv och samla upp dig själv in i mittlinjen. Så det här är en liten serie som är jättebra att träna och sen då mäta om, okej, har det här ändrat sig? Och varför inte göra det här tillsammans med dem på jobbet eller i skolan eller de där hemma med kompisar, grannarna, för att se och ha kul kring att utveckla din balans och din hjärnbalans. Så det var de bitarna, men som sagt, jag nämnde lite grann, ska repetera. Är det så att du är intresserad att förstå mer kring balans, utveckla den och ha problem med balans? Man kan ha yrsel, olika balansstörningar, man har smärtproblematik, stressproblematik som uttrycker sig i spänningar och problem med balansen, lätthet för fall hos äldre, så är det väldigt klokt att komma in för en konsultation där vi tittar på vad är det för några potentiella störningar som finns i kroppens rörelseapparat. Det kan vara i bäcken, fotleder, höftleder, ryggraden, särskilt nacke, käkled, som behöver arbetas med. Jag jobbar med väldigt mjuka kiropraktortekniker, specifika analyser och korrigeringar utan det sedvanliga knäppljudet, för att få ditt nervsystem, hjärnan och övriga kroppen att samverka på bästa möjliga sätt så du kan ha den balans i livet som du förtjänar. För att en god balans, en god hållning som vi kan mäta har spillövereffekter på alla andra bitar. För det, Rudy Sperry, kommer teoribiten här, en Nobelpristagare som 1980 fick Nobelpris kring hjärnans olika funktioner som man mätte kring vad vänster och höger hjärnhalva gjorde, fann att, uppskattade någonstans att 80-90% av hjärnans energi går åt att se till när vi är uppe och står att hålla balansen. Det är en utmaning att vara i gravitationsfältet på 2 ben. Och ju effektivare vi gör det, menar han, desto mer energi har vi över för andra funktioner. Och ju sämre vår balans är, så är det också på bekostnad av andra funktioner som vår hjärna och övriga kroppen som den koordinerar har det. Så det finns en relation här emellan. Så det finns stort värde att mäta sin balans, utveckla sin balans och ta hjälp för detta. Så är du intresserad av det, klicka på erbjudandet här nedanför för att träffa mig för en konsultation. Och för dig som inte bor i Stockholm med omnejd, så kan du även klicka på ett erbjudande nedanför till min ryggskola, min hjärnklokskola, där du får fler övningar och tips. Och kommentera gärna videon och se fram och träffa dig om det blir aktuellt där här på Wellers. Och se fram att du ska må bra och vara i balans. Hitta din Wellers. Tack för nu.